Klockan är 1:30 på natten här. Landslaget är tillbaka på hotellet, har fått mat i sig, har fått behandling. Är du trött? Kommer du kunna sova i natt? Ja, man är lite slut i kropp och skalle nu, men försöker få lite sömn nu så fort man kan och ladda upp batterierna för nästa match. Vilken häftig match och insats ni levererar idag. Har du varit med om något så här häftigt på en handbollsplan? Nej, verkligen inte. Det är det häftigaste jag upplevt på handbollsplanen, och vi visar så stor moral och hur vi är som lag liksom. Så det var häftigt. Går det att förklara på något sätt hur ni lyckades besegra Danmark som var så stor favorit? Nej, det blir svårt, men jag tror vi slappnade av väldigt mycket och spelade vårt spel, och alla tog fram sina kunskaper och hela laget levererade. Och idag var det en riktig laginsats som gjorde att vi vann, och det var en bra match för oss. Din egen insats, du fick betydligt mycket mer speltid idag än vad du har fått tidigare i turneringen, och ja, vad säger du om den? Nej, jag är jättenöjd. Jag ville spela max 15 minuter innan, och så danskarna hade inte riktigt koll på mig, så då kunde man plocka fram sina specialiteter. Men det var jätteskönt och jätteroligt att få vara med och leverera på plan och bidra med sitt. Känguruskottet, som det kallas nu mera, har gjort succé på sociala medier under kvällen. Var det skönt att få dunka dit den? Ja, absolut. Jag tvekade lite där när det var i slutet av fulltiden där, så jag kände att det får inte göra igen. Så tänkte jag, nu får jag ta chansen på bara två passningar. Så då kunde jag ta fram det hoppet som de kanske inte hade full koll på. Men det är några från Tyskland som har skickat och skojat och sagt att de visste exakt vad som skulle hända. Så det är vår tur att de inte hade koll på det. Du går till sängs här som matchvinnare. Du avgjorde semifinalen. Sverige ska spela final på söndag mot Spanien. Hur häftigt ska det bli? Ja, det ska bli riktigt häftigt. Jag träffade slangen där i mediegången och vi kramade varandra. Så det kunde man inte tro när man såg EM-finalen 2002 där hemma. Och efter det så började jag spela handboll, och då var ju slangen där. Och nu har jag haft den sedan jag var 16 liksom, så det är häftigt. Och nu står man här själv. Slangen, alltså, det är Magnus Wislander, expert på radiosporten numera, som inte har trott på Sverige under turneringen och inte heller trodde på Sverige inför semifinalen här. Skönt att få trycka dit honom lite grann också, va? Ja, absolut. Det är väl inte många som har trott på oss, men vi har trott på oss själva hela tiden och vet vad vi kan när vi spelar bra och slappnar av. Så nej, det är riktigt skönt att visa vad vi kan, och alla som har tvekat lite liksom, att vi är för att vinna. Vad blir viktigast nu fram till finalen på söndag kväll? Det är ju att ta hand om kropparna. Det är många som är slitna. Jag spelar den här matchen liksom. Jag känner mig också att man är lite sliten och inte spelar så många matcher på en månad nu. Så det är många som är slitna. Men man får behandla kropparna och sova och käka och lite så, och vara redo för nästa match. Och då är det bara att ta de sista krafterna, för det är bara en match kvar. Och det kommer bli häftigt. Det kommer bli riktigt häftigt. Stort lycka till i finalen. Tack så mycket.